YouTube och välkomna tillbaka! Den här gången kör vi Factorio och jag är här med Molter. Surprise! Yeah. Hej! Det här är ett spel som jag aldrig någonsin har spelat. Jag kommer troligtvis göra massa fel hela tiden. Jonathan har lite mer erfarenhet av det. Och det är emphasis on lite. Ja, vi är inga proffs på något sätt här. Det ska ni veta. Men vi testar spelet, gör vi. Ja. Det är ett roligt spel. Och hur ser jag ut egentligen? Du ser ut som en... En alien? Kol... Okay. Ja. Lite backstory. Vi har landat på en öde planet. Mm-hmm. Eller kraschlandat. Det var ditt fel. Jag skulle styra uppåt när jag tyckte helt crap! Och vårt, och vårt mål är att skapa en raket. Och det gör vi genom att från basic elements som till exempel järn har vi här. Och så har vi sten här borta någonstans, tyckte jag såg det. Jag kan ju säga att vi kör på vanilla också. Så ska vi överleva på den här jorden, eller jorden, på den här planeten, och försöka göra en raket. Och du, just nu hugger du järn med dina bara händer, bara så vi tar. Yeah! Om du trycker på E så får du en fin liten... Där. Ett inget Ja. Okej. Okay. Oj, är det så ovant att köra med vanilla? Nu köpte jag någonting. Så ser du att det finns en sak. Nu köpte en iron chest. Ja, du skulle... Det, gjort. Det skulle du inte ha gjort. Jag skulle ha haft en iron axe. Kan jag sälja den? Nej. Den där skulle jag kommer aldrig tillbaka i det här spelet. Kan man slå saker utan en iron axe? Vad sa du? Kan man slå saker utan att... Eller så här... Det, eller... Kan jag plugga upp saker även om jag inte har en iron axe? Ja, det kommer ju bara gå ganska långsamt. Du kommer ju kunna göra en förr eller senare liksom. Okej, okay. Kan inte du göra en åt mig? Jo, det kan jag göra. Men jag håller på att göra den här. Det var nära. Va? Vänta. Ja, just nu, vårt första mål här är att vi måste få elektricitet så att vi kan börja på en hög produktion. Och du ser på din lilla taskbar där nere så har du två olika föremål. Ja. Du kan snabbvälja dem genom att trycka på 1, 2, 3 igen. Okej. Ska vi se här. Om du trycker på 1. Nej, okej. Om du trycker på 1. Den jag har hotbar nu. Okej. Ja, Får du upp en slags borr som du sedan kan rotera. Du ser att det är en liten pil här. Hur roterar där den är vad produkten kommer komma. Hur roterar den? Med R. Logiskt. Ja. Då ser du att det är en liten pil här. Ja. Där du sätter ut den, där kommer produkten komma ut. Okej. Okay. Som du vill sätter ha. Den på järnet här. Ja, precis. Sätter du sätta den här i änden, precis. Så att den täcker. Va? Och den kommer borra. Så den täcker? Jag kan visa vad jag menar. Så, där. Jaha, täcker den allting nu? Nej, nu täcker den där den står. Du ser, okay, om du håller över den så blir det en liten gul ruta. Okej. Okay. Det är där den borrar. Okej, okay. Ja. Så om vi hugger ner ett träd där borta. För att allting, för den måste ha lite bränsle. Nu har jag 4 trä. Och så tar man och öppnar upp den. Och kan man lägga in trädet där. Och nu börjar den borra åt oss. Vi slipper stå och hacka. Okej, okay. Hur kommer grejerna ut nu? Den ligger här nu. Nu, om vi bara trycker på F här så plockar vi upp det. Men F. Vi vill inte stå här. F. Men okay. Problemet är att nu ligger det, nu, om du går den där, nu ser du att det ligger något på marken där. Nej. Vart då? Jo, där. Okej, okay. Det är en järn. Nu såg du att borren slutade. Det är för att det är en produkt i borren och sen är det en produkt på marken där. Så vi måste sätta ut en låda där. Och det har ju du redan gjort. Jag har en! Vart ska jag sätta den då? Du kan sätta den där så länge. Där? Nej, precis vid pilen. Hur flyttar jag på den? Högerklick. Håll in högerklicket så att den, du ser baren där nere. Ja. Så du sätter den där pilen är. Så, nu kommer den här fyllas med järnmalm. Och under tiden den håller på med det så kan vi... Du har ingen järnyxa fortfarande va? Nej, men snart kan jag göra den. För jag har järnmalm i den här lådan. Ja. Enda problemet är att du måste... Nej! Jo, så. Vad? Vänta, stå still. Oj, nu fick du 2. Jag behöver 3.
Ja, ge tillbaka en av byxorna där. Ja, kom tillbaka. Men jag har ingen yxa. Jo, i höger hörnet. Jo, där! Du... Aha! Ja, nu har vi slut på bränsle här. Så nu måste vi hugga trä. Så vi kan hålla igång produktionen. Okej, okay. Vänta, den här kan bara ligga där eller? Jag behöver inte så här, aktivera den på något sätt. Vad skulle... Pickaxen, den kan bara vara där liksom. Ja, den ska vara ärlig. Ja. Kan man kunna uppgradera den sen så får stå lykta. Wow, du låter weird. Det är du med. What? Konstigt. Okej. Okay. Men nu har vi lite trä. Jag har 40 trä. Du låter jättekonstig. Du är så vacker du själv. Nu här. Okej. Okay. Nu behöver vi ta kistan här längre. Nu behöver vi in... Så låter du. Nu behöver vi in... Vad är det här? Det är ett smälteri. Ett smälteri? Ja. Den kommer smälta järnmalmen. Det låter som du är autotunad ungefär. Okej. Och då får vi... Om du lägger... Indien där. Vad sa du? Så lägger du inte det där. Precis. Så nu kommer det här järnmalmen som ligger där. Så kommer det... Och det kan vi använda för att göra material av. Okej. Okay. Kan man koppla en kista direkt från den där smälteriet nu? Nej, det kan du inte. För att du ser att det är ingen pil här. Det betyder att den inte har någon output. Okej! Om du trycker allt så är liksom pilen och materialet synligt också. Okej. Okay. Det är helt bra. Okay. Nice. Men det här är alldeles för lite produktion för att vi ska kunna komma någon vart i livet. Men jag har ju för, en till sån här! Precis. Så om du sätter ut en exakt likadan som jag gjorde här. Men jag kan inte sätta ut den. Jo, för du står på området du förmodligen... Jaha! Så. Och sen en sån. Ja. Och sen behöver vi trä. Okej, men jag tror jag la in allt mitt trän här. Där. Oj. Så. Så. Okej, hur mycket rymmer de här då? Hur mycket som helst är det? När måste vi tömma den liksom? Jag tror det är 50 kan man stärka upp här. Okay. Sen måste vi tömma den. Okay. Så, men vi måste, om vi kollar på vår fina karta som är M. M? Så, så ser vi här att det är lite andra färger. Jag är här blå, är det gråa, det är järn. Sen har vi kol som är det svarta. Och sen har vi... Det lilla beige som är sten och sen har vi då orange som är koppar. Okej, okay. Det var långt till koppar. Och koppar. Nej, det är inte så långt. Vet du vad jag föreslår? Vadå? Att vi tar vårt pick och pack och flyttar. Vi är en väldigt dålig startplats här. Men vadå, det är inte så långt bort. Om du kollar till... Men nej, nu går jag bort till koppar här. Ja, precis. Men om vi tar med oss, för det finns järn där borta också. Och kol. Okej. Okay. Jag plockar upp de här sina, så är vi där borta istället. Det låter jättekonstigt igen. Hur tog du mina grejer? Jag tog vår grej. Ah, snart så! Här är koppar! Men ja, jag hugger lite till det här där kopparna är då. Så får vi bort det. För jag antar att vi inte kan sätta ut den här om det är träd här. Hur mycket liksom, som säger, järn innehåller en ruta? Hallå? Hur mycket järn innehåller en ruta? En ruta? Ja, eller så här, där maskinen står. Hur länge kan den stå på det stället? Mycket bra fråga. Du är alltså, ju proffs på det här! Jag är inte alls något proffs. Är det men jag kör med så mycket mod. Jag kör ofta med RSO-mod. Ja, du behöver inte hugga mer träd för att få... vad är det? Bensin nu. Du kan hugga kol istället. No! Men om du håller över så ser du ju liksom att det står amount 779 eller amount 800. Jag vet inte, men det är liksom... Den här plätten kanske vi klarar oss på i kanske en timme innan vi måste hitta ett nytt område. Okej.
Jag går bort hit och hugger lite sten, för det kommer vi behöva. Du kan hugga kol så länge. Jag hugger kol. Men ska vi inte sätta en av de här maskinerna på kol istället då? Eller kan det inte gå? Jo, det går. Men grejen är att vi måste ha järn i början. Och järn är det jobbigaste att hugga, för att man måste smälta det med en gång för att kunna använda det. Okej. Så är det bättre, speciellt nu är vi två personer. För då kan du hugga kol och hugga sten, medan den där gör automatiskt. Men vad är det du ska bygga sen då? Nu ska vi ska fortsätta bygga några såna här maskiner. Okej. Tills det att vi har förmågan att göra elektricitet, vilket vi behöver en pump, boilers och furnaces, tror jag det är vad de heter. Okay. De heter jag tror boilers, vi hackar sönder. Steam engines behöver vi. Jonathan, min hacka gick sönder. Och så gör jag en ny hacka. Ja. Men jag har inga iron sticks. Nej, men om du det gör din karaktär automatiskt. Nej. Om du bara tar lite av den här järnet som ligger i de här sakerna här borta. Ja. Så. Och lägger in det i din inventory. Ah, titta. Om du nu så blir det automatiskt. Okej. Okay. Fast senare, ju högre upp i produktionen vi kommer komma eller så kommer det bli svårare och svårare grejer. Oj, nu köpte jag 5 stycken. Ja. Det kan vi också göra. Men det är ju bra. Nu köpte jag en till. Yeah. Det är jättebra. Nu så här, har du lite mer kol eller någonting vi kan lägga in i de här kanske? Ja, 19 kol har jag. Ja. Om du håller in kontroll och vänsterklickar så på en maskin så lägger du in automatiskt hälften. Och vänsterklickar du så lägger du in allt på en samma gång. Det är en mod vi har för övrigt, det är inte vanilla, det är vanilla plus. Vad sa du nu? Att om man tar kontroll håller in kontroll. Ja. Högerklickar så lägger du in hälften av det du håller i. Okej. Okay. Vänsterklickar så lägger du in allt. Okej. Okay. Men nu är, kolla här. Nu har vi två nya borrar här. Sen vi... Awesome! Så gör vi en oändlighetsloop här. De pointar in i varandra. Varje maskin i det här spelet har en viss ett visst energikrav i förhållande till vad de producerar. Och de här producerar mer än vad de kräver. Så okay. Det räcker till att lägga in en kol i en av dem. Så kommer de automatiskt börja producera kol till varandra liksom. Så. Nu är båda igång här. Trots att du lägger in kol i en av dem. Nej, i båda. Ja, det hade du inte behövt. Men nej, okay. Nu kommer de här automatiskt producera. Tada! Fan, det är jättekonstigt. Var är det sten då? Det har vi upp till vänster. Vänster? Jaha, där borta! Oj. Och du tyckte att koppar var långt bort. Ja, man skog i vägen också. Det här är inte så farligt, det är bara mark. Och det ligger järn här nere också. Tar det lika lång tid att hugga alla material? Nej, jag tror inte. Det känns någon. Som det. Okej, vad ska vi göra av stenarna? Gör du tan? Hallå! Jonathan! Hallå! Vad ska vi göra med stenarna? Nu ska vi göra lite borrar. Om du går in i din inventory så finns det Burning Mining Drill där. Ja. Så du gör en sån, och sen... Jag behöver järn. Iron Gear Wheel behöver jag. Här har du lite igen. Nej, nu gör jag en sån. Nu gjorde jag en sån. Kan du? Jaha, nu gjorde jag en sån, okej. Okay. Okej, det är en sån här timeline längst ner till vänster. Ja, så. Precis. Okej. Okay. Du såg säkert där att, det var, att den behöver flera delar för att kunna bli konstruerad. Ja, det är så. Okay. Kan du bygga en låda att lägga in där? Kan du säkert hitta hur man hittar? Där har jag en låda. Nej, typiskt. Ah! Det känns som att den sitter typ så här, att det är ologiskt att den ska vara där uppe. Det känns som att den borde vara ett block längre ner. Eller har du kol eller? Jag har kol, ja.
Ah. Det var det jag sprang hitta. Okej. Okay. Men fattar du vad jag menar? Det känns som att kistan måste sitta ett block längre ner. Det är så ologiskt att skriva uppe. Ja. Man får inte tänka på logik i det här spelet. Nej, jag märker. Ja. Ja. Nu har vi stenproduktion igång också. Mhm. Nu kan vi börja hugga koppar. Yay! Så då kan du göra mine drill här så. De har ingen kol här. Ju. Nej. Fixar du? Jag vill bara. Nej, jag kan fylla. Men då ska vi göra exakt likadant som med järnet, börja så här göra smälta med en gång. Vi behöver bara en sån till att börja med. Men vänta. Och det är likadant, vill du ha någonting från en fabrik, håll in kontroll och sen, om du inte har något i handen, håll in kontroll och höger och vänster klicka så får du det som ligger i maskinen. Okej. Okay. Det är fördelen med autofill. Du behöver inte öppna fabriken varje gång du behöver något. Men du behöver inte göra det? Nej. Du behöver bara hålla in kontroll och hålla över den fabriken du vill nice. Ha. Så lägger du in och tar saker. Det är nice. Annars så hade halva tiden gått ut på att du öppnar och stänger fabriker i princip. Ja. Och long reach är så bra så här att du, om du zoomar ut helt så ser du stenfabrikerna där borta. Ja, vi och du kan ta. Ja, men det är ju strålande. Så går det så behöver du inte springa fram och tillbaka. Fattar du spelet nu? Nu fattar jag vad jag spelat. Och nu är det helt lämnar jag dig här då. Ja, okej. Så jag puff, nu har jag massa kola. Ah, men shit, vad coolt! Men jag kunde inte lägga in kolen så va? Jo. Nej, det hände inte när jag försökte lägga in kolen. Jag måste öppna för att kunna lägga in kolen. Nej. Håll över kontroll, vänster eller högerklick. Ja. Hur mycket kol håller du i handen då? Men vad håller i handen? Ja, du måste alltså öppna upp din inventory. Ja. Så ser du att du har ett stack av kol där. Då måste du markera den. Ah, måste lägga den. Okej, jag kan lägga den där nere. Okej. Okay. Så kan du fylla på. Okej. Okay. Nice, då lägger jag dem här borta. Puff. Så, och så tar jag lite järn där. Och så lite koppar. Och så lite sten. Och så lite järn där. Så. Då ska vi se. Nej. Da! Okej. Okay. All right. Nice. Nu har vi koppar också. Ja. Okej, okay, vad ska vi göra nu med alla våra plattor? Oj. Alla våra plattor. Ja, vi har ju massa järnplattor här. Ja. Yeah. Nu ska vi då börja vår början till att ha elektricitet i det här ämnet. Okej. Okay. Ska se. Då behöver vi för att göra en pump. Vi behöver en pump, vi behöver en boiler och vi behöver en steam engine. Okej. Okay. Vilken gör du? Och för att göra en pump så behöver vi 5 järnplattor och 3 kopparplattor. Vänta, var är pumpen någonstans? Första sidan. Nej, ja, andra. Pump. Jag gör en ångmotor här nu, steam engine. Nej, vi behöver pumpen först. Var är pumpen? Där! Offshore pump. Ja, precis. Okej, men då behöver vi electronic circuits. Ja, och det behöver vi göra automatiskt. För det är en tillräckligt simpel sak, så du behöver inte göra den i en maskin. Och det är inte så mycket vi behöver. Jag behöver mer koppar. Ja, bara ta kopparna där. Så. Sådär. Och sen så stör jag en pump. Jep. Har du en pump nu? Ja. Bra. Ska vi se. Jag ska hitta vatten nu eller? Ja. Hitta en bra källa till vatten som... Jag kan det här spelet. Ja, det är nästa här nere. Det är bortanför skogen. Det är massor med skog där nere eller? Ska se om man kan ta mig hit. Ah! Nej, här kan vi... Ja, det är lugnt. Se om jag kom fram här. Så. Här sitter den. Så, nu sätter jag ut den här.
Vad ska jag göra nu? Vänta, jag kommer! Så jag försöker göra en väg här på något sätt? Ja, det kan faktiskt vara ganska vettigt om vi ska försöka springa fram och tillbaka lite. Under nu ska vi ha en engine nu, en steam engine, antar jag? Jag gör en sån. Ja, nu kommer ju det roliga i det här spelet, att allting som sagt har ju en ratio till varannat. Så att nu, om vi har en pump, jag tror det är... Oj! 14 boilers kan tillfredsställa 10 steam engines. Tillfredsställa? Ja. Det är ett speciellt ordval jag använder. Ja, men det är korrekta ordvalet. Okej, och det sätter jag här? Eller? Vänta, jag föreslår att vi gör lite rör först. Har du järn på dig? Jag har massa järn. Bra, gör 2 styckna pipe to underground. Eller pipe to ground. Pipe eller to ground. Pipe. Där är pipe to ground. Ja, 2 stycken. Ja. Undrar varför min inventory ser ut så här för. Det har aldrig... Oj, man fick 2 stycken automatiskt som man tryckt på den. Ups, ja, nu är det 4. Men du behöver 2. Så sätter du den i änden från pumpen. Vilken änden då? Där kanske? Mm. Och sen så, om du drar den en rak linje. Titta! Så ser du hur långt den räcker liksom. Ja, den hit räcker. För hade vi satt vanliga rör här hade vi inte kunnat springa här, för då är den i vägen. Jag står på den, hitträckaren. Liksom ja, men sätt ut den där, den räcker då. Mm. Är det automatiskt rör här under nu alltså? Ja, precis. Coolt. Och man kan springa här. Jag har med mig några boilers, så det behöver inte göra. Okej, okay, min steam engine. 4 boilers. Vad sa du? Min steam engine då? Vi ska se, jag har 4. Som sagt, vad var det jag sa? 14. Boilers, eller? Har du mer järn på dig? Jag har mer järn på mig. Kan du göra massa pipe? Jag kan göra massa pipe. Kan jag göra 10 stycken pipe? Så. Och så sätter du dem direkt efter de här boilerserna. På en rak linje. Så. Så blir det 1, 2, 3, 4. Precis, bara sätt ut 10 sådana. Så. Och nu kan vi sätta ut steam engines efter det här. Okej. Tada! Efter dem. Ja, så den sitter ihop. Precis. Shit vad vi är grymma. Nu har vi elektricitet! What? Tror du det är en elstolpe? Ja. Nu är det bara det att nu måste vi ha med oss.